till morot. Ja. Ja, en smake för dig. Ja, det är Jinsson. Ja. Det kommer inte hälsa. Jag tror att han känner mig bra. Ja. Och så kommer Hammarsson med Hanna. Ja. Till hälsa på. Jävlar vad det blir på landet vi spann tillsammans. Ja. Åh fan, sa jag. Ni helvete, sa han. Ja. Och sen, jag har på gått där till korret med så förbannad i godsan. Och då stod nog karv och karv. Vet du, jag skulle koka kaffe upp mig. Ja, så var ju kokna kaffe. Ja. Och då han skulle koka kaffe. Mm. Men jag tror han bor det här. Men då ringde ni telefonen in i kammaren. Var det vart annat då? Jag tänkte, nu jävlar ska jag se jättegott det. Du kan väl kuka mot dyra posta. Ja, men nu fan. Men han har det. Han har det en halv dag mot det. Det är ju smuggel. Nej. Men vad ska jag icke må du tro det utan... Han sa det inte. Han sa med någonting. Och du vet, då han talade med hur han koks upp i tak. För han visste full. Ja. Och så var jag dit. Dagtid, där var en Severin himmel. Jo, visste fan visste du det. Ja, han hade på göra då. Och då mötte en Severin och då säger de om vi finns gå in. Samordfan han var på ett tal. Hamnelse, men jag kommer ju gå in. Jag är far din. Då var han uppe i Riks. Ja. Och så kommer stapeln av på käften. Ja. Och så säger jag, gott, det är förhålligt att han kan gå på den, inte så, ja, och så ser vi in, gott, han får lite bilboa och hungvin och... Vad säger så på han? Men du vet då, missar han sig. Du vet då, han kommer bort den där stigen. Och jävlar i helvete, gott, så var han stampade vid käppen, gott, och for med en fot bara han visste och strök. Ja, han kände mig. Men jävlar till slut gosse, då säger Severin, nu ska vi se på om man äter fin åt stigen. Då. Jävlar då mamma till slut gosse varnet på stigen den. Mm. Då kommer ni när han hörde det, vi pratade, då kommer ni. Ja. Men inte i fan, man tror, han sa det här, detta han såg. Nej. Och sen såg han upp på taj, han skulle göra palla åt hästar, vet du. I stall. Ja. Och han hade börjat ihop stockar, vet du, och så tar till dem där. Ja. Och jag kan inte räkna ut hur i fan han kunde stå med yxa, förstår du, och tajade. Ja, i Kina. Ja, och insågna. Men han kände sig för, vet du. Ja, han kände. Han kände sig för, ja men då han skulle till att hugg. Ja. Hur i helvete kan en drolla hugg och inte... Ja, men du som har någon sorts liv. Han ser jävlar icke millimeter heller. Icke, det är alldeles svart. För jag såg ju då, han lät ju känna efter om han har fått på flisa som han har tagit. Har det, då Nisse Mönster, han är lika, han har samma årtal som en Hjalmar, Jockes Hjalmar och... Ja, det var någon i Kjärle. Ja, det gjorde ni Kalle. Och har det... Fritt och allt och hår. Den gav parallell ner på brevbyn. Han tog ju trästa för den. Ja. Och så var en vinter, det var sen att Tilda, hon bor inte i Per Joars. De bor bort i Jakes eller Håkas och var pig i Per Joars. Och då var Hjalmar och jag gått för ju. Det var en rappenvärdagskväll, en lördagskväll tror det var. Ja. Eller var det då mitt i veckan? Ja. Jo, det här är det. Vi for dit på aftan och fortsatt bara för att spela någon gång. Ja, jag tänkte om vi skulle spela när det bor dit när spelningen var någon fler i Nickelse. Och då var det klockan 9 då vi for dit ifrån när det var månljuset. Ja, och då säger Hjalmar... Han kunde ta ut på det farliga så att man var träst. Ja, fan så han var för sent så här, säger Hjalmar. Det var lite nog att det var ju sin fint i månljus, ja.
Han tog på isbädd. Och i helvete såg han vad var det forna sig. Nej. Och så vi färdes ju och åkte skidor då in på var sida. Ja. Men i såg han någonting var det barna sig. Nej. Ja, ja gud vad vi var jävliga den många gånger. Ja. Och du vet om du kan ha mycket av den surde kängen och den lampan. Ja. Då var det en gång då. Då far vi var vi till hela vägen. Och så, vet du, han var rädd om skor så in i gröna helvete. Ja. Men vi skor tog. Ja. Då tog vi den jävla kängen. Och bor in i kammaren i perioden. Jävla U-landskorten. Och då band vi dem upp i taket. Det var mest upp i taket där. Ja. Och band vi dem dit. Ja. Och vet du. På maran han hade ju lite kängen så in i helvete. Och han gav ju gå in mot sjö. Ja. Sitt rumpel. Ja. Och så var det en gång sedan. Vi hade ju något helt och skor. Så tog vi den här jävla skoen och galoschen och hade en period så hade en bol in i kammaren som var en bra bolag till. Ja. Och hade en bit. Ja. Och han hade rop och lite den jävla skoen i kället och han smyger så in i satan på natta och han gav till gå hem då var det strumpet. Och där skor var det eller så in i helvete länge att Hildar skulle leta åt dem åt. Ja. Helvete kanonna skor i. Men han var de där vid den månen. Han var utan skor. Mm. Maria var in i kameran din och på let någonting så hon hade drick upp en den låa. Och då var det ett par herrskor och galoscher. Det var runt och så vi helvete. Så hon hade ju hållit och frågat till det. Ja. Sakte. Hon går så, det är min näste ro med hans skor i bolåa. Ja. Och då hade hon sagt om Nisse. Och då hade hon åkat. Ja men herregud. Det var Zlatan då. Hon är såkat. Ja. Det var söndagskvällen, då låg jag här i Per Johans hemma där. Jaha. Och du vet, hon brukar komma öppen dyra. Det var en gammeldagslås. Ja. Hon tog nyckeln ifrån, men när vi bultade sig, då kom hon här öppen dyra. Ja. Hon var ju så kärt oket där vidare. Jaha. Ja, i alla fall då. Men då har vi retat en gång och så vi har levt jävla där, då hade vi oförvandlat. Jaha. Då hade jag till och med, säg, nej då var det en gång, då förvandlade hon öppen direkt. Nej. Då får vi under utav alla man där. Ja. Och det var breda golv till så in i satan där. Ja. Då hade vi, de var inte fastbikerna heller, så vi hade upp en token jävla och så kropp in där. Ja. Men då skulle han fått bort oss för det där nu då. Mm. Han hade egen den jävla soppa då och helt tvärs över den tillgen. Ja. Men vi jävlas ändå så vi kommer då in där. Ja. Och så tog vi och där den är nog i tjocka i laven. Ja. Och så får vi till tråd. Ja. Tog nyckeln tåa och låste dyra. Och. Ja. Ja, dörren gick ut, så var det. Hon gick inte in heller. Nej. Hon gick ut. Ja. Och så var vi och lite troeg och så var grov alldeles in i helvete. Jag tror det var rakt Per Johan ställt till det för hela här stolparna. Ja, ja. Och så ätte vi på den dörren. Ja, det med liv. Och du vet. Ja, Maria väntade ju så förvannat att hon skulle komma upp och gå med Arke. Ja. För Johan hade ju börjat slå. Ja. Lin och. Ja. Ja, han slog för länge.
Han var utan av öre. Ja, det var skett i sinnet. I helvete gick han. Gitta vi inte utan av öre. Gick han. Nej, men jag vill, alltså, nu gitta av öre. Han är ju, har ju aldrig skapat någon sin heller. Nej. Nej. Och, men då sedan Tommy, fan, vi håller ju på Kynald och det gällde inte lika tyckigt. Nej. Han förstod oss ju i samma helvete. Vem sa du hon var då? Hilda Holmen, syster till Edith. Jaså, ifrån hela Sverige? Ja, lång gänse var det. Ja. Just det, hår. Holm. Han är Ekeholm. Ja, det är ja. Syster åt Ekeholm. Nej, en syster åt Aedis, Håkas tjej. Jaha! Det är ju vad mamma åt Aedis då. Mamma åt Aedis då. Mamma? Ja, hon var väl död då, hon var små. Ja, men hon var små. Ja, mormor och så här. Ja, ja. Och så åt Aedis då. Jo, nej. Kirstup Jonsson, han heter Kirstup Jonsson, tjejen åt Sara Kajsa där, det var mamma åt Ekeholm. Jaha. Du vet, den norsk som är pappa för Ekeholm där. Jaha, du. Jaha. Och Kirstup Jonsson där, det var en bror åt en Per Jonsson i Storsjö. Jaha. Och sen han, Kristoff Jonsson, bodde gift med en dansare av Kajsa. Men hon var syster åt en Jakob, måste jag säga, och Dan Petter då. Ja, så. Ja. Ja. Och då var det ju sne, mango, typ en gamstak och rökt pipa och svog oss. Jo, ändå ju tjänade. Och luset som själva satan. Och så kommer han varje sommar, före midsommar, åt massa träsk. Ja. Och skulle naga kvassris åt den. Ja. Vet de han, den gamla utkärringa, det är det. Nej. Men kallade för lite nika heller, och en jacka tyckte var då bedrövligt att hon var luset tyckte, men så då var det ju så kivet. Mamma hädde saker, det fyllde en sockerskål. Ja. Och hon stod på bordet. Ja. Och det var tomt inne där, bara 5-10 minuter, ja. De kom in så var det släckt. Jaha. Hon tog allt hon kom ut och stoppade in i den jävla vikjolen till kicken. Ja. Och gubben tyckte den var bara bedrövligt att hon tog här tidigt. Ja, det skulle vara besämt, men tyckte den var skatt. Nej. Då tyckte pojkarna var bara hejigt och hon var där, hon brukade vara hela veckan. Jaha. Och de väggdes med att gå in i satan. Och hon svor. Så förbannas hon svor kärringarna. Jaha. Och vet du vad Edith, då hade hon, du vet, pigen före i oktober hade de en ledig vecka. Ja, just det. Som de skulle få vara ledig. Ja. Och hon var ju så fjantet där Edith där. Och den var för så högtidligt då. Så bara iväg åt Holmträsk. Jaha. Och hon har fått kuta gårdmedlare i. Fick han ju ulla då hon skulle förgöra uppåt sig far. Det var ju meningen de förgöra där på ledig. Inte han. Hon göra någonting. Nej. Och tillbaks med den ulla då. Ja. Och det var en lapppojke, det var en Anislas Maria. Ja. Du vet om att vi bodde i Tjarn. Ja. Här på Levanders väst om bäcken. Ja. Den lille stuga som byn hade sett upp då, han var ju hästgitar. Ja, just det. Ja. Då hade hon en jänta som heter Livina. Jaha. Och jag vet inte, fan, pojken den, han var i Charlie flottningen några år om den pojken. Jaha. Om det var någon posterpojk eller var det någon halvbror åt Alivina den. Ja. Han höll då hus i Holmträsten, det var ju alltid på den jävla skraft alltid. Ja. Ja. Och Edith var ju så förbannad i toket och
Det var ju samma för vem det var, och vet du att lilla den lapparken då. Ja. Det är min som har betalat om han har köpt en veckarklocka som var två klockor på. Ja. Nu skrammer för som fan då han ringde, och då håller han på att tala om den där. Ja. Det var ju som det var några underverken där, ja. En veckarklocka. Ja, visst. Ja, du vet, och han tog väl kanske att sätta på och oh. Det är ju självklart. Och så där, och så svarade Kajsa den då. Och då var han så, nu egentligen till, nu vet jag riktigt till. Jo, jag är lite av sjuk. Ja. Och på många dygn tittar klart. Jag har fått jobbet och hon dyker. Ja, jag har fått jobbet och hon dyker klockabron. Alla, det var ju renne på mannen. Och den han var ju ända hit den här. Och då om det var till pipa eller vad fan. Och herregud vad pojkar skratt och håll på. Och de reterna i det och sa. Och man vill inte till. Jag vill inte. Och vad säger det var så elak och så kunde så där dräpa dem. Ja, så vet du vad det är. Man vinter eller man skrap. Jag tror han var som ringtummar och var i kärn där det var det. Det var någon syrlänning i den. Ja. Så nu har jag glömt bort hur han hette. Ja. Den. Ja, då han skickade test. De höll till uppe mot en kälvers. Ja. Och det var för det fylla och bilen och det gubbar och kalka och det var tidigt och det var inte och hela och. Ja, de for ju dit där alla jävla Hedby och Gudsjön. Ja. Och då hade Belén sett på Edith och här i Mortens korten. Ja. Och då fick de ju reda på pojkar då. Och det var de riterna i varandra om en den jävlen och den. Han har blivit Marcus-koken din en och hon tog hon och för fan. Ja. Ja, det var nog. Jag har gett en pojke. Och du vet, jag märkte fast det var bara men jag märkte så jag sa åt mamma. Ja. Så jag tror att jag gett lite bonus, sa jag. Ja. Ja. Då började jag förlora honom och kika och sa för lite någonting. Nej. Och du vet. Det var bra nering. Du vet, då var det en söndagsmara, då var jag i Per Joars. Ja. Så jag var ju ute på den jävla bryta, du vet, Nord och Per Joars. Ja. Personen var ju på en samlingsplats där. Ja, ju. Jaha. Titt ut och hörde jag i bekoven för kogen och. Ja. Och du vet då. Harran gick ju på handvisse. Ja. Du vet, då blev det en vinkel på handvisse. Ja. Men du vet, då var det grannen då. Och jag låg. Vapna buskade in i den. Men harran, jag går låg och tittade. Ja. Jaha. Då hon kom hit till den harran hyrna så att de skulle se hemåt. Ja. Så då stannade han och kockade på han visste gott som skulle titta sig till kusinmängden. Ja. Hon får ha då hon hade försäkert. Så att jag skulle säga då. Du vet, löfterna på kjolen. Jaha. Och så kockade på han visste. Ja. Och så tog hon då. Då drog han upp jävlar och mamma ända hit. Så stod han på han visste. Ja. Och ströp. På magen och koks ut och så hette han in den tjosen och så stod och tittade på han visse. Nej då får man droga upp den igen och stod och bänste sådana och strök på den han bula hinna. Ja. Och så ser jätte och om det syntes så faktiskt så säger jag. Ja just ja. Ja. Men det var för lite för länge sedan hon svalt lite mer och mer. Ja.
Ja, ni vet ju vad mamma har sagt. Väl har åkta i kriket och gick det. Jag håller på det. Men då var det. Jag vet inte om det var en kväll eller var det en mara där. Ja. Ja, de hade också fyrt ut av mig pojkar. Så var man åka inne. Ja. Ja, i ditt var det tidningarna helg. Ja. Då sa mamma åt en åka. Hur är det du tänker göra med jäntan, sa han. Ja. Jäntan, sa han. Ja, just det, jäntan. Ja, i ditt, sa han då. Ja. Ja, vad fan är det? Tänk ju göra det här. Ja, fan, och säga. Ja, men du har ju gjort av fyllt av barn. Skulle inte du gifta dig eller hur är det du tänkt göra? Ja. Fan, såg och så for ut. Jaha. Men hon höll sig på järje på någon gång. Sen något då. Ja. Men det var som gifte sig i alla fall. Ja. Ja. Och sen, oh, herregud, vet du. Och vad Anders Nystad har givit en bra ovänner. Ja. Mm. Det heter Olof. Ja. Han var ju i en atavarn hemma, Anders. I så här annan atavarn hemma, Edith. Ja, så var han nog det? Ja, det var ju ingen återgräns, vet du, och det var världsnätten eller något det där det var. Men vet du, Anders Nysära fick ju reda på denne. Ja. Och hon kommer ju åt massa träst då och då. Ja. Men då sa han ju ingenting inne där. Då satt han och kjolade tills. Jag brukar fara hit i dag och då hjälpte till om en i dynga där och. Ja. Hjälpte till. Ja, då vi då for hit i dag och då farta ju. Ja. Och så var det till för dem. Och helvete vad det var rätt. Och det var allt rätt runt där. Jag var rakt rädd. Och då var jag med Noro. Ja. Ja. Ja, ja. Då satt mamma och efter hängt inför rummet. Åh, Sara, den var ju så förbannad i räddrummen. Och Edith, Edith. Och jag minns hon sa, ja, nu fan ska jag ligga i laven och jag ska ligga i laven, jävlar mamma, vet inte. Fan, ska du få en atom, sa ha, Edith, där? Ja. Åh, herregud, vad det var. Det tror jag. Ja. Ja. Ja, det är jag smög med det. Ja. Han ville väl ha en bägge två, va? Jaha. Ja. Han vet hur han tar någonting. Nej, men han ville väl vara över en bägge två. Ja, det är väl en bägge två. Ja, det är ja. Och när Sara var i samma elände då. Ja. Som trätt och som bråkte. Hon hade aldrig varit någonting. Ja, så. Det var ju synd att han började hoppa i dit och så hon har bott på smällen. Då har vi haft tre stycken samtidigt. Ja, men landet som en åkare och då är hon bra samma. Hon ser på. Ja, det var ju bara. Var han bara en ambik i mellan? Ja, det tror jag. Det var ju att det skötte Per-Ors Kristina och då hade vi Anders Nyskära ungen den Olle. Ja. Ja. Och hon, och det var så nytt så hon låg då. Ja. De lägger ju av Per-Ors Kristina den lilla vara där och var då 14 dagar det. Utan Kajsa han. Men nej, då var han inte ju en. Nej, det var ju fan, hon var ju, ja, fan, en Lisa Sara, Marma Sara, som de sa, ja. Var bålmöt och sting och så, och mycket smitt, ja, gosser, vet du.
Jävla malmaffära den sa. Jävla malmaffära den sa. Och så var hon som var bullen. Jävla malmaffära. Så sa han och låg. Det var väl malmaffära den sa. Ja. Det var så att det fanns fler. Ja. Du känner ju lite där. Ja. Nu jämnar i min skägg på tv, det korta, det kan väl vara lugnt. Ja, men Olof Skara, du vet, då ser en Olof Olof väl gift och ja, ja. Bodde ju här i Olisten i Lavet. De är ja. Hon var ju lite förvannad i tokigt anersnissare den. Hon kunde komma. Ja. Lite jävlar i mig själv timme på timme. Här i Olisten var nästan kvällsrat och Olof skulle iväg då. Och stille. Ja. Nära. Då kan hon ha pyrat ut, ja då börjar bli för sent på det här. Men då stod han ju här vid bönningsknuten då, så farde han då nystallet. Jaha. Men hörni, vi var med båda, vi stod där och väntade, jag sa och vi stod där och väntade i kronor och sådär. Ja. Men det är ju många saker. Nej. Vad Olof sa, ja eller vad hon sa. Jag minns att det var dagen som ni var för fest, det var en fest då, det var på sommaren. Ja. Och du vet, då hade Olof sa då. Så på sitt hylla. Hon var ganska i tagena. Ja, så. Och vet, det var en annan kärin till. Det var inte min kärin var, vet. Då var jag Anders Nysärare då. Och de var ihop för det. Ja. Vet, då var jag i gasen. Ja, men då var det. Jag kanske var i det. Då höll det jävla mig. Då var jag... Då var jag Olof såhär riktigt på taget då. Då var den 30. Jaha. Ja, men jag tyckte Olof, där var väl ingen... Där var han, nej. Ja, inte det, men han var ju inte pratat. Ja. Ja, han får ju bara drev. Ja, han gick ju bara runt och klott i huvudet. Ja. Ett fan förstår jag vad han skulle sova hos han. Ja. Han var en bra fast en dickel. Ja. Men det var något särskilt heller. Jag vet inte om jag var då ute i dynröget och han fann en gång. Det var något särskilt. Ja, då gav den ju alla så jävla teknik. Ja, då gav den ha. Men det gav den faktiskt på under många år. Nej. Det var nog bara en Olof tror jag som var betäckare av. Men den blev sitt unga. Han var väl en arbet i 1900-talet. Och de var tre stycken och testen av tre. Ja, men jag tyckte förut var ju med och pojken var det. Ja, men Jockes pojkar, de bryter rakt i tomna kring park. Nej. Ja, det var ju bara en där jävla. Det var då innan en Hjalmar. Ja, men det, ja, han hade gjort värnplikt och jo, men det var det där med gift och då... Ja, Anders Nys var väl pojkar där och... Ja, då var ju en Willem där, han höll ju sig i det. Och Pelle och August där ni bryr, de somna heller. Pelle var ju 45 år då han gifte sig. Det var ja. Ja. Ja, de påstod att August hade aldrig några sorters... Han hade inte några affärer där. Ja. Eftersom han var stor i. Det var bara naven, va? Ja, det var bara naven. Ja, det var väl sämst. Han var lite nyrot.
Nej, men jag tyckte Charles fanns för pojkar. Jag tyckte det var mer pojkar än vad det var jämte. Ja, men vi fick frika om sommaren. Men Charles gjorde det jämte. Ja. Men nu på Tina då? Ja, då gick hon i jävla strykande och kom på sju jämte. Ja, han var nog ensam i sexan. Ja, han var ensam. Kom den till jorden. Ja, det kan vara det då. Nej. Han var jävlar i min själ i laven och tog pojka heller. Han får ju stråk i en famn. Jaha. Ja. Ja, då hade han varit i alla tider. Ja, han hade ju alltid lagt åt hållet, men då tyckte jag att han skulle ha konkurrens. Nej, han var...